Nu ska ni som inte har vunnit något på era Sverigelotter få en extra vinstchans. Se till att ni har era nitlotter framme, för nu är det dags för Sverigespelet. Veckans Sverigevinst, den går till Västerbotten. Till Osteldoradot Burträsk. Någon av er där hemma kommer att vinna en resa till Västerbotten och en ostresa i Burträsk. Två övernattningar inklusive helpension för två personer. Och dessutom ingår det som vanligt en kontantvinst på 25 000 kronor. För att få chans att vinna så ska ni ha på eran Sverigelott två stycken belopp. Alltså en del av två stycken 500 kronors belopp eller två stycken 100 kronors belopp. Har ni det så ringer ni in på 099-230-23 och 1,62 för varje samtal går till Radiohjälpen. Vill ni vara med här och spela om högvinsten i höst så gäller det att skrapa fram tre kronsymboler på sin Sverigelott. Och det behöver inte vara samma belopp på de här kronsymbolerna, kom ihåg det. Snart kommer en av er hemma att vinna en resa till Osteldoradot i Burträsk. Vem det blir, det får vi se om en liten stund här i Sportsverige. Lycka till!